Hej, jag heter Per Mårdstam och jag vill hälsa dig välkommen till dagens gudstjänst här i Pingstkyrkan Solna. Antingen du är med oss via YouTube eller på Radio Hope 95,3. Så hjärtligt välkommen och fira gudstjänst med oss idag. Så där ja. Ska vi ge några applåd till Emil och Caroline. Tack för hjälpen.
De har ställt upp här i tid och otid, den här hästen, kan man säga. Jag har förberett en fantastisk predikan. Rubriken är blott en dag, ett ögonblick i sänder. Det är ju så när folk brukar säga till mig att brukar skryta om ABBA. Och ni vet, ABBA-grabbarna, de är de bästa som har skrivit mest sånger i Sverige. De mest kända i världen. Då brukar jag påminna människor att det sjungs varje fredag och lördag. Den här sången, eller hur? Blott en dag, ett ögonblick i sänder. I varenda stad i Sverige. Nästan i varenda by som man har begravningar sjungs den här sången varje vecka, året ut. Det är intressant, eller hur? Det tänker man inte på hur de här sångerna kommer till. Och det är Lina Sandell som har skrivit den här sången. Men den här predikan kommer att handla om vad vi ska göra de här dagarna som ligger framför. Jag satt och brottas den här veckan. Vad ska jag säga till mina vänner här? Men ni vet ju, när i våras när man börjar stänga kyrkan här, så som pastor så tänker man, det är mitt jobb att se till att kyrkan blir full. Och så ska man skriva en mejl till människorna att de inte ska komma till kyrkan. Snacka om dilemma liksom. Jag minns att man fick några tårar här när man gick några dagar här. Att det är en gigantiskt tomt lokal. Vart man än gick här så var det tomt. Jag kommer ihåg hur det var, den här rädslan som nästan gick över. Man kände nästan som att den la sig på axlarna här när man gick på affärerna. Och man undrar ibland om folk hade blivit magsjuka eller vad det var för någonting. För att det var inget toapapper. Jag förstår inte vad som hände där alltså. Världen drabbades i alla fall av magsjuka. Man kunde köpa toarullar för 300 spänn på Facebook, Blocket. Jag vet inte vem som kom på det. Men det var en sån här... Men någonstans där så börjar man känna att det börjar bli brist på saker och ting. Ni vet, det var brist på mat och det var brist på toapapper framför allt. Och det var brist på Alvedon och det var ju brist på Neseril och det var brist på massa mediciner. Man till och med gick till människorna, om du inte är sjuk och inte handla ut all Alvedon liksom. För folk fick för sig att de skulle ha Alvedon, de medicinerade sig själva. Det var brist på allt möjligt. Och då börjar man tänka på att det var länge sedan folk blev utskällda som den här veckan. Det är liksom, ingenting har gått bra den här veckan, kan man säga. Det är många som har fått liksom, landfader och pratat, och det känns som att vi alla behöver bli fostrade här nu. Folk börjar tappa kontroll över restriktionerna. Nu är det en annan brist. Det är brist på tålamod. Det är brist liksom på tolerans. Det är brist på respekt. Nu börjar det bli brist på hopp till och med. Det börjar man märka. Man börjar strunta i restriktionerna. Det börjar bli brist på tålamod framför allt. Folk börjar bli irriterade. Ministrarna börjar bli irriterade på folket. Folket börjar bli irriterade på ministrarna, på statsministern liksom. Och då har vi ett presskonferens. Det var någon som pratade med en kompis igår. Jag kommer inte ens ihåg vilket nummer det är på den här presskonferensen nu. Gärna börjar ta slut nu på alla ord som kommer. Och med andra ord, ingen har kontroll. Det är det säger egentligen. Det finns ingen som har kontroll på det här. För ni vet, det mycket av livet handlar om att ha kontroll. Våra liv grundar sig och det går runt och vi liksom fixar vårt liv genom att hitta kontroll. Att kunna ta kontroll. Varje tanke, vi lär oss från barn att ha kontroll över vårt humör. Vissa latinamerikaner, jag har ju lite svårt med det där, men man lär sig liksom att ha kontroll. Vi väljer vilka vi gifter oss med. Vi har kontroll liksom. Men så är det inte idag. Jag tänkte på att folk har suttit och kollat lite grann. Kolla på den här bilden. Nu i de här tiden så har folk ägnat sig åt lite saker och ting. Och nu finns det någon som heter Corona-Lisa. Titta vad hon hänt nu. Hon har typ, de här blir gråhåriga. Hon har ju tappat färgen på håret nu. Henne, liksom, inte ens hon kan ta hand om sig själv nu. Det är brist på smink även för Corona-Lisa. Liksom. Och sen är det ju några andra liksom, som är Avenger. Liksom. Ser ni bilden där man börjar som han killen i höger och så slutar man med han till vänster. Liksom. Det är liksom så här, det är några som har tänkt på den här tiden hur vi ska samman. För det har blivit nu på senare tid. Liksom. Vi har suttit inne, det är väldigt få lite gym, utan nu ska vi inte gymma längre. Så vi såg ut som Tor på högra sidan där och så nu hamnar vi på vänstra sidan snart. Liksom. Det är ju så folk håller på liksom. Men det är ju så att ibland blir livet inte som man har tänkt sig eller som vi har hoppats. Trots
de få dagarna som ligger framför, så tar emot liksom de dagar som kommer. Vi väljer ju inte alltid hur det ska se ut. Det skulle vi vilja, men det går inte. Ibland det känns liksom tungt då. Och då kommer det att vi får ta en dag i taget. Blott en dag, ett ögonblick i sänder. Och då får vi lita på att Jesus är med på livsvandringen. Vad som än händer, så är Jesus med på livsvandringen. Och då vill jag prata lite grann om hur vi ska handskas med den här situationen framöver. Men jag vill börja med en liten känd berättelse för många. Det är till och med deras version av corona, fast lite längre än ett år. Utan det här är 3,5 år. Profeten Elia gick till en ond kung som heter Ahab och säger till han: så säger Herren, på grund av din olydnad så kommer inte regna på 3 år. På 3,5 år. Och sagt och gjort. Då blev det 3 år av torka. 3 år av torka. Ni kan ju förstå hur mycket brist de hade. Brist på vatten. Alltså vatten som är en av de viktigaste livnäring för alla. Så börjar man märka liksom. Och nu har det gått nästan 3 år. Och då läser vi i första Konungaboken kapitel 17. Vers 7. Jag tror jag kör 1 då. Från vers 1. Tills viten Elia kom från Gilead sa det till Ahab: så sant Herren Israels Gud lever, honom som jag tjänar, under det här året ska varken dag eller regn falla, om inte jag säger det. Och Herrens ord kom till honom: gå bort härifrån och bege dig österut och göm dig vid bäcken vid Kerit, öster om Jordan. Du ska dricka ur bäcken, och jag har befallt korparna att ge dig att äta där. Då gick han bort och gjorde som Herren hade befallt. Han gick till bäcken Kerit, öster om Jordan, och stannade där. Korparna kom till honom med bröd och kött på morgonen och med bröd och kött på kvällen. Och han drack ur bäcken. Men efter en tid torkade bäcken ut, eftersom det inte regnade i landet. Vi stannar upp där. Tänk dig exakt att Elia befinner sig på plats där Gud har sagt till honom att han ska vara där. Men så börjar saker att torka ut. Nu börjar det brista i saker och ting. Det börjar torka. Han ser ju att den här bäcken som rann mycket vatten från Jordanfloden, det börjar inte komma så mycket. Tänk er själva. Hur gör vi nu? Han levde ett ögonblick i sänder, levde Elias, kan man säga, där vid den här bäcken. Men han ser ju att saker och ting börjar ta slut. Alltså det viktigaste av alla naturresurser börjar ta slut för Elia. Men det är inte så att Herren överger honom bara för att det börjar ta slut, eller hur? Herren överger inte. Utan Herren har alltid en plan. Och ibland så kan det kännas så att ibland bara för saker och ting inte blir som jag har tänkt mig, betyder inte att Gud inte har en plan. Utan här ser vi att Gud omdirigerar Elia i denna situation. Det måste ju kännas en ganska pressad situation. Eftersom, då tänker man ju, med profeten hade hört Gud. Men Jakob säger ju att Elia var en man som oss, säger han. Elia var en man som oss. Och då tänker jag, om han var en man som mig, då måste han ha tänkt som jag då. Men käre tiders, hur gör vi nu? Det torkar över hela landet. Mitt vattenbäck kommer från Jordanfloden och nu börjar det sina. Hur ska jag göra? Ska jag börja samla vatten? Jag har ingenting att samla med, för jag är jagad över hela landet. För Elia befann sig uppjagad av alla. Han var den mest största kriminalare i hela landet, beskriver skriften. De letade honom i varenda ställe i hela landet. Kungen skickade spioner för att hitta honom. Och vad ska han ta sig ut? Men lägg märke till att Gud har inte övergivit honom, utan Gud omdirigerar honom. Han ger honom en annan inriktning här. Tänk hur mycket det har hänt under de här månaderna som vi har ju haft den här pandemin i vårt land. Jag kan se bara i vår kyrka liksom. Eller inte minst under den här veckan, hur mycket som har hänt den här veckan. Otroligt mycket den här veckan har hänt, eller hur? Det här är vårt sista möte som vi kan ha så här många.
Och nu börjar allting stänga liksom. Men inte i disco och inte i krogarna och inte i Systembolaget. Men det är en annan predikan där. Då kom Herren ord, säger i vers 8 till Elia, och han sa: bryt upp, gå till Sarefat. Sarefat är Fenicis hemstad mellan Tyrus och Sidon i nuvarande Libanon, cirka 15 mil nordväst om Jordan i bifloden, som hör till Sidon, och stanna där. Se, jag har befallt en änka där att ge dig mat. Tänk, Gud hade en plan. Det verkar som att ibland brist på saker och ting betyder inte att Gud inte är med, utan betyder ibland att Gud har en plan för att omdirigera våra liv, liksom, att leda oss någon annanstans. Se, säger han, jag har befallt en änka där att ge dig mat. Alltså, lägg märke till här. Det börjar bli brist på någonting här. Gud omdirigerar profeter till något annat ställe. Men det är inte till vilket ställe som helst. Utan Gud sänder Elias till en plats han aldrig har varit förut. Till att möta en kvinna han har aldrig mött förut. I en situation han har aldrig varit förut. 3 saker här händer. Och Elias, han kan ju säga det vid grottan. Amen. Käre, och i hela världen, jag känner inte ens den änkan, och hon är inte ens jude. Hon är inte ens israelit. Varför ska jag till Sarefa, ett stad som inte ens tillhör mitt folk? Liksom? Och varför ska jag gå till ett folk som inte är mitt folk? För hon, den här änkan, han är medveten om att han går till en stad som inte är i det judiska folket som bor där. Utan han går till en främling att be om hjälp. Tänk att Gud använder en främling till att hjälpa Gud tjänare. Gud omdirigerar honom i en situation, och han befinner sig i en situation han har aldrig varit förut här. Men å andra sidan, föreställ dig då hur det var för änkan här. Tänk hur det var för änkan. Föreställ dig hur det var för henne och hennes lilla pojke. Hennes man hade dött, står det. Och tillsammans håller sonen och mamman att svälta ihjäl. De var offer för en omfattande hungersnöd och torka. Det fanns ingen plats att gå och inget att göra i deras situation. Kan ni begripa? Kan ni känna det? Kan du känna det liksom? Hon hade verkligen mött verkligheten på en sån hopplös situation. Hon befann sig i en total hopplös situation. Hopplös. Hon skulle ta sin lilla kruka med mel och den lilla oljan hon hade kvar. Hon hade samlat några pinnar och skulle göra en liten kaka. Hon skulle äta upp den med sin son och sen lägga sig ner för att dö. Tänk dig, vad skulle du göra? Vad skulle jag göra i en sån situation? Hur skulle vi reagera? Hur skulle vi reagera? Men det är så att när vi ska gå in i olika situationer i livet så gäller det enligt Bibeln att vi ska hålla våra ögon öppna. Och den här veckan har jag bett till Gud, vad ska jag ge för ord till mina vänner? Och jag fick ordet Jesaja 43, vers 9, så står det så här. Jesaja 49, vers 19 står det. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni det inte? Jag ska göra en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Jag tror att Gud vill att vi ska öppna våra ögon för det som ligger framför. Han har ju börjat, säger han. Han har börjat. Och det är klart, och jag kan säga så här, när det här började i mars, liksom, jag kände bara, hur ska det gå? Liksom. Man börjar tänka lite grann. Vad är det som kommer hända? Liksom? Och det står, jag ska göra en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Och jag kan säga att de här månaderna har jag sett saker ske i vår kyrka i alla fall. Vi startade på internet liksom något som heter Förskola hemma. Det var massa föräldrar med sina barn som gick in där och tittade. Jag tror du uppmärksammade det på Pins. Så något innovativt som hade kommit liksom. Vi startade BEM 2020.
genom Facebook liksom. Det är ungefär 850 tror jag medlemmar där. Och Rebecca räknade att det är ungefär 100 personer som varje kväll ber. Säger att de ber samtidigt klockan 20:20. Plus ni då som är medlemmar i vår församling. Jag brukar säga att alla i församlingen ber 20:20. Tänk dig, det har hänt under de här månaderna. Varje kväll så till och med gamla Elsa, 92 brukar ni vet ju som är med. Visst är det härligt, 92-årig Elsa, hon är där hemma och suttit instängd i flera månader, går inte ut, men hon är med. Hon är med sin församling i bön. Hon är en del av någonting som är större än det där lilla lägenheten hon bor i. Det var en enda dag hon missade, vet ni vilken dag hon missade? Det var den dag när de gick in och gjorde liksom tjuvar gick in i hennes lägenhet. Det var den enda gången hon inte var med. Men hon var inte med 20:20 så hon ringde 8:45. Typ en kvart efteråt för att meddela att hon inte var med på 20:20 men att hon skulle be 10:09. Inte det häftigt? Bön 20:20 liksom. Det har vi gjort i vår församling. I en tid som vi skulle kunna vara stängt och bomma igen här så har Gud ändå öppnat nya vägar, nya strömmar och bön i vår församling. Det är ju häftigt under de här 8 månaderna. Cirka 100 personer varje kväll ber tillsammans med oss. Vi har funnits i kommunens hemsida den här terminen. Vi finns i Solna stad. Vi har tagit ett antal samtal här och hjälpt ett antal människor som har kommit hit och gått upp för trappor och köpt in för... Jag har köpt för människor mat liksom. Och flera i vår församling har varit engagerade och hjälpt människor. Vi har gett en hel del när det gäller sociala fonden och hjälpt folk med tandläkarräkningar och andra räkningar och maträkningar. Och det har vi gjort under den här perioden. Gud har öppnat olika vägar. Men framförallt har vi sett Guds trofasthet, att det finns glädje att ha. Vi har haft gudstjänster ute på vår fina varandan där ute. Jag hade tänkt att vi skulle ha en pergola där va. Och en fin så här altan. Men det blev för dyrt så att vi kunde inte ha det, men vi har suttit på gräsmattan där. Vi har haft gudstjänst utomhus ända in till och med en regn liksom. Tänk att i vanliga fall så brukar man gnälla, vi har ingen möte för det regnar. Här har vi predikat ändå, med regn. Eller hur? Det har hänt någonting. Såliga är de flexibla. För de ska se Guds härlighet. Det är nog kanske den förändringen nu. Ibland så brukar vi prata så mycket om ordningens Gud. Men nu ska vi prata den här perioden. Tänk att alla de som säger, jag försöker ha ordning. Det måste jag erkänna. Jag gillar ordning. Men det finns bättre som har mer begåvad än mig. Men jag tror att det är teologin och ändras det här året som kallas för flexibilitetens teologi va? Gud är flexibilitetens Gud. Vi ska vara flexibla. Någonstans gäller det att kunna ändra. Och Gud säger ju det. Jag ska göra en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Det är bara Gud som kan göra det. Vers 10 står det så här. Han bröt upp och gick till Sarefat. När han kom till stadsporten fick han se en änka som samlade ved. Då ropade han till henne. Hämta lite vatten åt mig. I kärlet så att jag får dricka. När hon gick för att hämta det ropade han efter henne. Ta också med en bit bröd åt mig. När hon svarade. Så sant Herren din Gud lever. Jag har inte en kaka bröd. Utan bara ett näve i mjöl i krukan. Och lite olja i kannan. Jag håller just på att samla ihop ett par vetpinnar. Och ska nu gå hem. Laga till det åt mig och min son. Vi ska äta det och sedan dö. Va? Har du någonsin tappat hoppet? Och du kan jämföra det med den här änkan. Har du någonsin varit där? Någon gång tror jag vi har varit där. Någon gång i livet är man i en sån hopplös situation. Så det går inte mer än så. Alltså jag kan ju tänka mig. Jag kan inte ens tänka mig alltså. Den beskrivningen av hopplöshet. Hon är totalt övergiven. Det är så hon känner sig. Totalt resurslös.
totalt ensam. Det finns liksom inget hopp här. Om du känner så nu, om du sa du känner nu, lyssna på Guds ord. Lyssna. För det finns en hemlighet här. Änkan hon hade tappat hoppet nu. Det var säkert många presskonferenser i den här staden. Inget vatten, ni får inte dricka för mycket vatten, inte för många liter vatten. Det är för torrt nu. Inte för mycket mjöl, mindre mjöl nu. Inte för mycket olja nu, mindre olja. Hon har hört alla möjliga presskonferenser. Men nu finns ingen mer presskonferens för henne som kan hjälpa henne nu. Det finns inga ministrar nu längre. Allt är totalt slut för henne. Hon kände hopplöshet och uppgivenhet. Men lägg märke till här, hon hade inte räknat med det J-faktorn, va? Hon hade inte räknat med att Gud arbetade bakom gardinen där, va? Gud arbetar alltid. Jag har en teori, jag har letat men det är ingen som kan säga det till mig. Men min teori är att den här änkan, hon kände någonting om Gud. Hon hade bett till och med abrakadabra förmodligen. Och kommit fram till att ingen kommer till min räddning. Nu har jag bett alla böner. Ja, hur vet du det? Därför att det räckte med ett enda ord från profeten för att hennes tro vaknade till liv. Pang, sa det bara. Ett ord från Gud. Och hennes tro vaknade till liv. Och då står det så här då. Då sa Elia till henne. Först och främst säger Elia så här till henne. Lägg märke till texten här. Vad är det han säger? Alla tillsammans vi säger. Vad säger han högt? Var inte rädd, säger han. Var inte rädd. Är inte det första som drabbar oss alla? Rädsla. Rädsla för det vi inte känner till. Rädsla för döden. Rädsla för hopplöshet ger oss rädsla. Och profeten säger till henne, var inte rädd. Och jag säger till dig idag, i Jesu namn, var inte rädd. Var inte rädd. Var inte rädd. Och då säger han, gå och gör som du har sagt. Men, säger han, laga först till en liten kaka åt mig. Han säger inte laga hela stora kakan, utan en liten. Om jag hade varit kvinna förmodligen hade jag gett han det där lilla då. Jag vet inte om ni hade tänkt. Men Rafael, min son, hade nog fått större bit än profeten. Det är nog säkert så det hade blivit då. Bättre dö tillsammans än att dö ensam. Vad vet jag. Och bär ut den till mig. Laga sedan till dig och till din son. Då, men vad är det för nyheter? Det är självklart att jag lagar till mig och till min son. Jag kommer inte ens på frågan att jag inte skulle laga till mig och min son, eller hur? Det är självklart. För, står det så här. För så säger Herren. Och här kommer hemligheten. Här kommer den stora hemligheten. Hon hade ju inte lagat kakan till henne, till honom. Hon hade kastat ut och sparkat honom genom dörren. Du borde komma hit med någon mat i alla fall, du som är främling. Men, säger han, för så säger Herren, Israels Gud, mjölen i krukan ska inte ta slut. Och oljan ska inte fattas i kannan fram till den dag då Herren låter det regna på jorden. Tänk dig själv här. Änkan på den tiden hade inga rättigheter. De var beroende av män. De hade ingen försäkringskassa. De hade ingen pension från gubben som de kunde dela. Hon fick inte 50% av pensionen av gubben där inte. Hon fick ingen änkapension heller. Men änkan hade ingen brist på mat just nu. Lägg märke till. När hon pratade med profeten,
Hon har inte brist på mat i den stunden. Hon pratar med profeten, eller hur? Nej, vad hade hon brist på? Hopp. Hon hade brist på hopp. Hon hade brist på hopp. Maten var nummer 2, men hoppet var först borta. Det fanns ingen hopp. Hon säger inte till profeten, jag ska äta mer mat och sen ska jag gå ut och hämta mer mat, eller jag ska gå och tiga mat. Hon hade gjort allt förmodligen. Men nu är hoppet slut. Om ditt hopp är slut den här söndagen, då kan jag säga så här: Gud är här. Jesus är hoppets Gud. Han ger dig hopp. Han vill hjälpa dig i din hopplösa situation. Du är inte ensam. Du är inte hopplös. Han är ditt hopp. Fäst dina ögon på Jesus. Fäst dem på Jesus de här dagarna som ligger framför. Han är ditt hopp. Han kan öppna liksom en väg i vildmarken. Och han kan få strömmar i öknen. Men lägg märke till att det enda som behövdes här var ett ord från Gud för att hennes tro skulle aktiveras, eller hur? Ett ord från Gud. Och jag vill uppmana dig då. Ett ord från Gud. Ett ord från Gud. Det är viktigt att mitt i allt i våra liv vi får höra Gud. För mina vänner, oavsett om du har Jesus i ditt liv och du har Jesus i ditt liv och du har Jesus i ditt liv, så är jag medveten om en sak. Det bästa ligger framför. Det är bara så. Det bästa ligger framför. För jag kan lova dig, Gud säger att du kommer aldrig gå ensam. Och dessutom så lovar skriften att en dag vi blundar för sista ögon, då måste vi möta honom, den platsen han har kallat. Han har gått före oss och förberett en plats där ingen av oss har någonsin varit där förut, men som bara han har förberett för de som älskar honom. Till och med det är förberett en plats för dig och mig. Så det bästa ligger framför, oavsett hur illa den ser ut, hur många rapporter du hör, hur många nyheterna, vem som än säger det. Det bästa ligger framför för den som tror på Jesus. Du är aldrig lämnat, övergiven och hopplös, därför att Gud är med dig. Han lovar det. Han uppfyller det han lovar, han lovar det han säger och han säger det han lovar. Därför kan vi lita på Gud. Ingen natt kan vara för evigt. Det har jag upplevt i många gånger i mitt liv. Solen kommer en dag. På vägen hit, hur många upplevde ni det, solen? Du gick ner så du kunde inte se solen, men nu såg du den. Men de flesta lägger ni märke till. Hela landet förbereder sig för att stänga. Men solen kommer ner ändå, va? Eller hur? Den kommer ner, den går upp på morgonen. Och den kommer upp i övermorgon. Den kommer gå ner ikväll och lägga sig. Sen imorgon bitti kommer den upp igen. Det finns hopp, mina vänner, det finns hopp. Öppna våra ögon. Se, Herren gör något nytt. Det första vi ska göra under den här tiden som ligger framför. Se, öppna dina ögon. Fråga Gud, vad gör du för någonting? Vad är det du gör, Gud? Var nyfiken den här tiden som ligger framför. Stäng inte bara dörren, utan öppna dina inre ögon. Bara för att husdörren är stängd, dina inre ögon. Låt Gud öppna dina inre ögon, för det första. För det andra, räkna med Guds omsorg och lita på Guds ord. Räkna med Guds omsorg. Den här änkan, hon hade nog glömt Gud, men Gud hade inte glömt henne. Det är därför hon säger, så sant din Gud lever. Hon känner att det finns en man av Gud här. Hon upplever det. Men Gud, så sant din Gud lever, och profeten säger till henne, han är inte bara min Gud. Han är också din Gud. Han är inte bara min Gud. Han är också din Gud. Tänk på bristen i hans liv. När Gud välsignade honom, så välsignade han henne samtidigt. Bara för att du brister i någonting betyder inte att Gud inte kommer att välsigna dig för att välsigna andra. Tänk på det den här tiden som ligger framför. Öppna du och mina ögon. Må Gud öppna dina ögon och mina ögon, så att vi ser att min brist kan bli välsignelse för andra människor. Din hopplöshet kan bli välsignelse och ge hopp för andra människor. Öppna dina ögon, öppna ditt hjärta och se Gud gör något nytt. Vi behöver hopp. Och tredje, vi kan lita på Herren varje morgon. Vi kan lita på Gud varje morgon när vi går upp. Lyssna här, vers 15. Då gick hon och gjorde som Elia hade sagt. Hon hade sedan
att äta en lång tid, hon själv, sonen och jag tänkte på i hela världen, jag lade märke till här alltså. Och hennes husfolk också. Husfolket, det var ett antal gäng där. Vilken välsignelse, va? Herrens välsignelse räcker långt mer än det du och jag kan räkna. Profeten sa att gå och fixa mat till dig och till din son. Men Gud sa, det räcker inte, vet du. Husfolket också. Guds folket. Och Gud är en mäktig Gud. Och Gud är en omsorgsfull Gud. Och Gud är en generös Gud. En Gud av kärlek och nåd. Mjölet i krukan tog inte. Så ska vi alla läsa tillsammans. Lars, lägg in texten. Vers 15. Vad står det? Vi läser det tillsammans. Mjölet i krukan tog inte slut. Och olja fattades inte. Eller hur? Enligt det ord som Herren hade talat genom Elia. Må Gud ge dig ord i din mun så Gud får tala till dig genom dig under den här tiden som ligger framför. Och slutlingsvis, man kan säga så här, att Herren gav änkan och hela sin husfolk och profeten deras dagliga bröd. Eller hur? Som Jesus lärde oss. Ge oss idag vårt dagliga bröd. Så blott en dag, ett ögonblick i sänder. Så hur ska vi ta oss igenom de här dagarna? En dag i taget. Julen kommer i alla fall som ett morgondagen. Tänk på morgondagen. Tänk på dagen. En dag i taget. Och slutlingsvis. Lina Sandell, hon levde 1832 till 1903. Jag vet inte, visst har hon bott i Solna, va? Jag fick för mig att hon bor kantor här i Solna. Men jag försökte leta det igår kväll och kom inte fram till det. Men jag har fått för mig det. Hon skrev en sång som heter En dag i sänder. Som idag är mer känd som blott en dag. Ett ögonblick i sänder. Men den här berättelsen, den här sången inspirerades, enligt vad jag läste, i en historia om ett gammal vägklocka som hade stannat. Historien berättar om pendeln som efter att ha räknat ut hur många gånger den måste svänga per timme, per dygn, per år, blev alltför trött och modlös av att tänka på det och ville ge upp. Urtavlan säger då till pendeln att den bara behöver svänga en gång i taget. Detta tröstade pendeln och den kunde fortsätta sin uppgift en dag i sänder. Och detta publiceras och sången publiceras 1865. Och genom sången så ville Lina Sandell lära oss och påminna oss hur det är att leva ett ögonblick i sänder. Hon inspirerades av bibeltexten som står: gör er alltså inga bekymmer för morgondagen. Det står i Matteus 6:34. Och den säger så här: blott en dag, ett ögonblick i sänder, vilken tröst och en som kommer på. Allt du vilar i min faders händer, skulle jag som barn väl ängslas då. Han som har mer än en moders hjärta, han ju ger åt varje nyfödd dag dess beskärda del av fröjd och smärta, möda, vila och behag. Mina vänner, låt oss inte tappa modet, tålamod eller hopp. Herren kommer att hjälpa dig när du behöver det. Be till Herren, ropa till Herren. Han kommer att hjälpa dig. Herren är större än corona och alla vad som än går emot dig. Det är han. Och det prövas de här dagarna. Han sitter fortfarande i tronen som Jesaja såg honom
När kungen hade dött, en kung som hade levt i 50 år, som hela landet hade haft fred i 50 år, och nu kommer en oviss framtid. Och när alla sitter och gråter över den här kungen, då ser Jesaja Herrens tron, sittande på en hög tron, står det. Och änglarna står omkring och de ropar: helig, helig, helig är Herren. Se bara ut, hela jorden är full av hans härlighet. Låt oss idag, mina vänner, be och tro att Herren inte lämnar sina. Herren har inte lämnat dig. Han kommer, rättare sagt, aldrig att lämna dig. Och jag slutar med texten i Jesaja 43:19. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Märker ni den inte? Jag ska göra en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Amen. Låt oss be. Älskade Jesus, nu när vi går in i en karantän, de flesta av oss, Gud, vi kommer kanske inte se varandra på länge, Gud. Men du ser oss. Du älskar oss, Herre. Jag ber att du gör kraft till den trötte, hopp till den hopplöse, frid till den oroade, tro till den som har tappat tro, tålamod till den som inte har tålamod, Herre. Vi tackar och prisar dig den här stunden, Jesus. Amen. Vi sjunger en sång då, sen ska jag avsluta. Amen, vi närmar oss slutet. Tänkte vi alla reser oss upp, jag ska be en bön för er och sen ska vi avsluta med Herrens välsignelse. Jag ska be en bön över alla oss här. Herre, både framför dig för att visa dig den rätta vägen. Herren, både bredvid dig för att sluta dig i sina armar och skydda dig. Herre, både bakom dig för att bevara dig mot onda. Herre, både under dig för att uppfånga dig om du faller. Herre, både i dig för att trösta dig när du är ledsen och ensam och hopplös. Herre, både omkring dig för att försvara dig när andra gör ont emot dig. Herren, vare över dig. Herre, vare bakom dig. Herre, vare under dig och Herren går framför dig. Så välsigna Herren, vår Gud, dig i Jesu namn. Låt oss be Herrens välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.